Jag heter Per-Ulrik Johansson. I den här appen så tänkte jag visa hur man kan använda telefonen som ett träningshjälpmedel för att filma dig själv. Du kan se felen, du kan rita streck, cirklar och andra figurer. Vill du slå längre? En viktig sak är bollträffen. Så att man tar den lite på uppvägen. För att se att du startar nedsvingen rätt, dra ett streck en liten bit utanför höften. Höften ska nudda strecket i början av nedsvingen. För att kolla om du gör det här felet, filma din sving och dra sedan ett streck genom bollen. Då kommer du se om klubban kommer utifrån och skär bollen.